Jag kommer att stämma psykiatrin. Jag kommer att ta kontakt med en amerikansk kärnadvokat och stämma psykiatrin. För de försöker få mig att bli religiös. De försöker att pådyvla mig en massa religiösa fantiseringar. Jag kommer att stämma psykiatrin på måndag. Det här kommer att gå upp i rättegång. Jag kommer att ta kontakt med en amerikansk kärnadvokat. Jag är inte religiös. Jag har aldrig varit religiös.